Strax före 10 på torsdagsmorgonen. Polis fanns på plats och dirigerade trafiken i södergående riktning, men olyckan orsakade inga personskador. Lite senare körde en personbil med hästsläp av vägen på E18 i höjd med Björnfallet, men inte heller där kom någon person till skada. Men trots ett mycket besvärligt väglag så var det inte alla som tog halkan på allvar. Oj, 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 vilken galning. Ni får ta det försiktigt om ni ger er ut på vägarna. Det där går jättefort. Till.
till I'm at black. Yeah, I want a thick bitch with a fat ass. Yeah, I want a crib to crash with a pool and a corn and a golf course all in the back. Yeah, I want Gucci, Prada, couple with $1 million. Mr. Grandma, million followers. Take out poop from Benny Hanna, dude. I need a follow back from Lily Pong. I need a Drake feature on a song. I could probably do this shit myself and all, but I ain't really trying to wait that long. So Santa, this is my list and I'm confident in you that you will complete it. Me and your daughter are friends, and if I don't get all of my shit, I'm on Mike Jackson beat. Oh!